som jeg var på mitt adertonde år. Det var en vakker flicka som föll ut i min håg. Den tänkte jag för evigt att få äga. Men denna min tanke rätt snare likt försvann. Det var en annan gåse som lades i hennes famn. Den liknar hon vid rosen det blomma. Nogen jag håller fader och moder så kär, samt syskon och vänner som älskat mig här. Så går dock denna kärlek över alla. Hav tack för att du varit min endaste tröst, och hav tack för alla stunder jag har vilat vid ditt bröst. I himlen skall vi återbli förinta.